Här kommer facit till uppgiften Må bra i kropp och själ. Från boken Läsa det. Här ska man para ihop rubriker med olika webbinlägg. Alltså människor som har skrivit på internet. Det finns 12 rubriker, men bara 10 texter. Det betyder att 2 stycken rubriker inte får plats. Att vi inte ska ha 2 stycken av dem. För att kunna para ihop de här rubrikerna med texterna behöver vi såklart förstå vad orden betyder. Och då har jag skrivit lite hjälpord här. 1. Motion. Det betyder träning. 2. Sömn. Det betyder att sova. 3. Avkoppling. Det betyder att ta det lugnt. 4. Balans i livet. Det betyder att saker ska vara lagom. Inte för mycket eller för lite av något. 5. En meningsfull fritid. Betyder att göra roliga saker efter jobbet. Fritid betyder ju när man är ledig, så det kan vara helg också. 6. Glädje. Det betyder glad. Men glad är adjektiv och glädje är substantiv. 7. Att sluta röka. Det har jag inte skrivit för jag tror att ni förstår. Röka, det är ju cigarett. Och sluta betyder att man inte röker mer. Man slutar. 8. Bra matvanor. Betyder äta nyttig och bra mat. 9. En positiv inställning. Betyder att man är positiv. 10. God planering. Betyder att man planerar sin tid. Kanske med en kalender eller man bestämmer vad man ska göra nästa vecka eller nästa månad. 11. Att njuta av livets goda. Det betyder att man har lyx i vardagen. Till exempel massage på en tisdag. Eller att man äter på restaurang. Eller kanske gör saker som man brukar göra på helgen. Fast på en vardag istället. Och vardag, det är ju måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. 12. Semester. Det betyder ju att man är ledig. Här kommer första texten. Bokstav A. Och de här gula orden är antingen viktiga ord eller ord som jag ska förklara för att de är svåra. Men vi kan faktiskt läsa några ord och förstå vilken rubrik som passar. Det står, ibland är det full rulle från morgon till kväll. Full rulle betyder att man har mycket att göra. Därför är återhämtning viktigt för mig. Återhämtning betyder vila. Jag brukar lyssna på lugn musik eller ta en skogspromenad för att varva ner.
Varva ner betyder också vila. Efter en hektisk dag. Hektisk betyder stressig. Så rätt rubrik till den här texten är nummer 3, som är avkoppling, alltså ta det lugnt. Vi tittar på bokstav B. Förut var jag ofta ute i sista minuten. Det betyder att man inte har planerat utan gör saker direkt, samma sekund. Man kanske kommer precis i tid, inte före. Men när jag är jäktad har jag svårt att tänka klart. Jäktad betyder stressad. Numera, alltså nu idag, skriver jag in alla mina aktiviteter i kalendern och undviker att boka in för mycket på en och samma dag. Alltså, kalender är ju en lista på dagar och vecka, månad, år där man kan planera och skriva vad man ska göra. Och den här personen försöker att inte boka in många saker på samma dag. Mitt bästa tips är att vara ute i god tid. Det betyder att kunna planera och att inte ha för många bollar i luften. Det betyder, eller om man har för många bollar i luften, så betyder det att man gör många olika saker samtidigt. Så den här texten handlar om planering. Och rätt svar är 10. God planering. Vi tittar på C. En del hittar bara på roliga saker på helgerna. Men jag tycker att det är viktigt att ha ett rikt vardagsliv också. Ett rikt vardagsliv betyder att man har roliga vardagar. Alltså måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Inte bara lördag, söndag. Vi är ett gäng som bovlar på måndagar. När det är handbollssäsong brukar jag se de matcher som spelas här i stan. På torsdagar brukar jag gå med jycken till hundklubben. Jycken, det betyder hunden. Jag gillar när det händer något mitt i veckan. Den här texten handlar om att göra roliga saker på vardagar. Så rätt svar är nummer 5. Som är en meningsfull fritid. Vi tittar på det. Varje år drabbas många av utbrändhet eller utmattningssyndrom. Utbrändhet betyder att man blir sjuk av stress. Utmattningssyndrom betyder symptom på utbrändhet. Till exempel trött, dåligt minne, osocial. För några år sedan gick jag själv in i väggen. Gick in i väggen betyder att man blir utbränd. Alltså sjuk av stress.
Jag hade tagit på mig en massa extra uppgifter på jobbet och det blev mycket övertid. Efter det var jag heltidssjukskriven i ett år. Heltidssjukskriven betyder att man är sjukskriven 100%. Nu jobbar jag 75%. Jag arbetar kvar på samma ställe, men har bytt arbetsuppgifter. Jag känner mig mycket mer harmonisk nu för tiden. Harmonisk betyder lugn. Nu för tiden betyder nu eller idag. Jag har också lärt mig att säga nej när chefen frågar om jag kan jobba över. Det här handlar om att personen har varit mycket stressad men nu säger nej och jobbar lite mindre och känner sig bättre. Rätt svar är nummer 4. Som är balans i livet. Vi tittar på texten E. Ibland är det lätt att bara fokusera på nackdelar i olika situationer. Nackdelar betyder dåliga saker. Men ens attityd kan faktiskt påverka hälsan. Attityd betyder att du är positiv eller negativ till olika saker. Mitt råd är att försöka se saker och ting från den ljusa sidan. Och från den ljusa sidan betyder att vara positiv. Rätt svar är nummer 9. En positiv inställning. Vi tittar på F. Regelbundna måltider är A och O för mig. Måltider betyder frukost, lunch, middag, mellanmål. Regelbundna betyder att det är samma varje dag. Annars blir jag på dåligt humör. Jag är också noga med vad jag stoppar i mig. Stoppar i mig betyder äter. Man brukar säga, du är vad du äter. Och jag tror att det stämmer. Därför försöker jag äta så hälsosamt som möjligt. Hälsosamt betyder nyttigt. Alltså frukt och grönsaker och vatten. Ibland tar jag även kosttillskott för att få i mig viktiga vitaminer och mineraler. Kosttillskott betyder vitaminer på burk. Alltså sånt som du kan köpa på apotek. Men man ska komma ihåg att kosttillskott inte kan ersätta en varierad kost. Varierad kost betyder olika maträtter. Den här texten handlar om mat. Så rätt svar är nummer 8. Bra matvanor.